Låten tar sin takt. Vincent. Små byxor jag har på dig. Pyjamasbyxor. Men du har ätit massor. Jag behöver inte mer majsklocka. Nej. Emily, tar du loss den där laddaren? Så, kom Vincent. Gå till pappa. Får pappa titta på den? Kom. Kom till pappa. Vincent. Aj, aj. Kom. Vincent. Kom med dig, pappa. Kom. Thank you.